reagerat lite det. Jag har hittat en sak som har ändrat sig så mycket genom åren. Ni kan aldrig gissa vad det är. Jag låter er gissa en stund. Okej. Nu kommer svaret. Mobil. En gammal, väldigt gammal Nokia. Och inte vilken Nokia som helst. Det är min allra första Nokia. Min allra första mobiltelefon. Coolt, eller hur? Med knappar på också. Ja. Ska man skriva ett ord? Man får nog trycka flera gånger. Jag försöker hitta laddaren till den här. För att kunna få igång den. Och se mina gamla spel och mina gamla nummer jag hade den här. Men jag har tyvärr inte hittat den. Än. Oh, kolla. Det ser ut som en ficklampa uppe faktiskt. Jag ser de här. Då kan man ha saker. Som nyckelringar nästan, fast ändå inte. Jag tror att jag hade det. Undrar om jag har kvar den. Whatever. Vi ska se om jag får upp den också. Ja, gick! Fick upp den. Ha, fick upp till locket. Ha, coolt. Här är batteriet. Så ser batteriet ut i en sån här telefon. Ska se här. Man kan få... Så. Det finns inget kort i den tyvärr. Made in Hungary. Om det är någon som vet var Hungary ligger så får ni gärna lämna det i kommentaren. Jag har ingen aning. Alltså det konstigt är att den här batteriet den satt upp och ner. Så det är knäppt. Den sitter upp och ner. Så nu sitter den där. Så fort jag har fått på locket så ska vi jämföra. Min allra första mobiltelefon till... Jag vet inte vad man kan kalla den här för. Det här är min telefon som jag har nu i alla fall. Platt. Som en pannkaka. Med kameror. När jag var liten så fanns inte... den stötte sig själv. Jag hatar när jag sådär. Då fanns faktiskt inte kameror i mobilen. Det ser man här. Baksidan. Ser du? Det står bara Nokia. Inget annat. Men på det här finns det ju. Det här är telefonerna som finns nu ju. Det som är coolt. Jag hatar den jag ser den då, men skitsamma. Ska vi jämföra. Skillnaden. På en gammal Nokia. Och en ny. Samsung A51. Kolla skillnaden. Vilken skillnad, eller hur? Så liten! Och så stor! Och den här kan man skriva också meddelande med. Då kunde man med den här också. Men, på den tiden den här var populär, så ringde man mest på den. Åh, herregud. Jag tänker, jag kommer inte ens ner till munnen. Den här. Den gör det däremot. Så. Great. Det är en sån här. Oj. Kan du sluta med det där döden? Så. Att det är en sån stor skillnad. På den första. Inte första nu. Det här är inte den allra första mobiltelefonen. Men det är i alla fall min allra första mobiltelefon som jag har haft. Jag var tonåring när jag fick den här tror jag. Tänk hur gammal kan jag ha varit när jag fick den här gamla mobiltelefonen som inte finns att köpa längre. Förlåt för det här. Jag minns i alla fall att jag fick den i julklapp. Jag blev så glad för jag hade önskat mig en mobil sedan flera år då. Och en kamera. Och en filmkamera. Sen kom det ju de där mobilerna ju. Det är ju så himla coolt. Ja. Fast nu kan ju barn få en mobiltelefon i en väldigt tidig ålder. De 2 år gammal. De vet precis hur en mobil funkar och en surplatta.
Det är sjukt. Det visste ju inte jag när jag var 2 år. När jag var liten. Så byggde man mobiltelefonen på träslöjden. Jag och en kompis gjorde det. Tills man fick en egen riktig mobil. Jag tror att jag gick på mellanstadiet. Nej, inte. Jo. Jag kan ha gått på mellanstadiet när jag fick den här. I 5:an tror jag att jag var. 5:an eller 6:an. Nej, det var lite sent. Jag kanske gick i 3:an eller 4:an. 3:an eller 4:an tror jag att jag fick den här. Då tyckte mina föräldrar att det var dags för mig. Jag får en egen mobiltelefon. Det är det. Det är inte många som får mobiltelefon i den åldern. Ah, vilken skillnad. Kan du sluta? Undrar vad jag av det där. Jag tycker de här är lite komplicerade. Trött på att jag gör sådär till när jag inte trycker på knappen. Men. Vilken mobil. Är bäst. Ska jag vara ärlig? Tycker jag den gamla var bättre. Även att man inte kunde ladda över låtar det här. Men då hade man MP3-spelare istället. Det finns inte längre. Om inte man har en hund som heter MP. Vilket mina föräldrar faktiskt har. Så många knappar. Sån skillnad. Bakgrund kan man välja också. På den här. Ja, kunde man inte det. Mycket bakgrund kan man ha. Sådana som bra sig eller bara sina egna bilder. Jag och en killkompis. Vi var på en musikal med teatergruppen. Teaterstadsmusikalen eller vad han... Jag kan inte uttala hans efternamn. Men jag var bra. Ja, det var att jag hade att säga om min gamla och allra första mobiltelefon. Ja, det var allt för idag. Ses.